Ja, då blev det seger idag mot Malmö med 3-0. Hur upplevde du matchen? Jag tycker att vi spelar bra hela matchen egentligen. För som mot AIK spelar vi bra i två perioder nu. Det snackar vi mycket om att vi ska upp och kriga hela vägen i 60 minuter. Jag tycker att vi maler ner dem hela tiden och tycker att det var väldigt välförtjänt. Om vi backar bandet i första perioden, Malmö kom ut i ett rasande tempo. Vad kände ni då? Det är som att bara jobba sig in i det hela tiden. Så vi kommer tillbaka och sen får vi, de hänger inte riktigt med och så får vi med oss utvisningar. Och på den vägen är det liksom. Och det tog ju nästan, ja det var väl 5 powerplay innan du gjorde mål? Ja, det var ju en tidsfråga innan någon gjorde mål. Det var ju bombardemang hela tiden, tycker jag att det är så. Det gäller bara skjuta hela tiden liksom. Och till slut står de inte emot. Men med självförtroendet då, kan det vara så att om man har några misslyckade powerplay där man inte får in pucken i mål, kan det sprida sig en oro då? Ja, det gör det om man slutar skjuta. Där nyckeln är där att hela tiden skjuta. Då till slut kommer lägena och när de tror att man ska skjuta hela tiden, till slut får man en passning till något håll och ja, det är där det sitter i. Och då fick du då pucken på blå linjen. Och vad tänkte du då? Ja, det var bara, det var lite desperat att nu jäklar ska han in alltså. Så att det är otroligt skönt. Och känslan när du såg att pucken var i mål? Ja, det var eufori. Alltså det var, kändes som man ville sprängas bara. Så att det bara bubblar. Och om vi tar de faktorerna till varför ni vann idag, vilka skulle, om du skulle få räkna upp dem? Ett jäkla hårt jobb. Det är liksom, det är det som gäller. Det är kvalserie nu och då gäller att hela tiden gå 100% liksom. Och vi måste ju prata lite om publiken också. Det var ju ett, ja, milt sagt grymt drag. Ja, det är helt fantastiskt alltså. Jag är inte van med det här och det är så jäkla roligt att komma hit. Liksom och, ja, första matchen mot Asplund var lite pirrigt, man ville inte göra bort sig. Men idag kändes det som att man hade mer vind hela tiden. Så att, ja, helt otroligt. Och nu är klockan typ 9:15, vad ska du göra mer ikväll? Cykla, äta, dricka och försöka komma ner i varv så jag somnar.